Varmt välkommen till dagens IFK-TV och ja, hej på dig Lukas Cyberitski. Hej. Säsongen är över ja och ja, vi kan väl börja titta bakåt förresten. Du har varit din första säsong här på Åland. Hur trivs du här på ön? På ön trivs jag bra. Det är stillsamt, det är lugnt och det finns all erforderlig tid går att lägga till jobbet för att göra det så bra som möjligt. Familjen bor i Sverige. Nu har vi en coronasituation och har haft en längre tid. Hur har det här fungerat med att åka över och familjen har kommit hit och sådär? Bättre än väntat. Bättre än väntat. Det är klart att transporterna har inte varit med rimlig anledning inte varit lika täta. Jag har inte haft mina föräldrar här alls. Det är egentligen bara min närmaste då sambo som har kunnat åka över och det är tråkigt att de inte har kunnat få vara här och stötta och ställa krav men de har supportat på distans som man gör så mycket annat numera på distans. Nu när du har lite facit, vad är den stora skillnaden mellan Åland och Sverige tycker du? Den är inte så stor. Jag menar alla pratar svenska här och alltså någonstans den största grejen som jag lade märke till när jag flyttade hit och som alltså den är så banal som att folk är mycket mycket duktigare på att ha reflex här. Det är skillnaden. Fotbollsmässigt då, vad är skillnaden mellan Finland och Sverige tycker du då? Där är det också så att skillnaderna tror jag har blivit mindre och mindre i takt med att världen har blivit mindre och mindre. Jag menar tidigare så var det väldigt kulturellt betingat utefter var man var. Men numera när distansen är så liten sett till att du kan titta på all världens fotboll. Du kan inspireras av all världens fotboll. Och dessutom så är faktiskt tränaruppsättningen här i Finland också från spridda delar av framförallt Europa. Vilket gör att trenderna är inte lika starka i form av nationella referenser utan snarare så är det så att det är väldigt olika. Du kan möta alla typer av lag och jag tycker att man ser det i Sverige och man ser det väldigt tydligt här i Finland när du har ett HIFK som spelar ett väldigt utpräglat sätt på ena ytterligheten och så har du ett Honka som spelar ett utpräglat sätt på andra sidan av ytterligheten och däremellan har du alla stegen. Så att jag tror att alltså fotbollen ute i världen har skillnaderna har minskat, eller framförallt så har skillnaderna inom det respektive liga minskat i takt med att världen har öppnats upp och du har importer både av idéer och faktiskt spelare på planen som kommer från olika delar av världen. Du hade säkert en tanke på hur du skulle bli att flytta till Åland. Hur nära den tanken blev det? Alltså med tanke på hur året har varit med corona och allting så har ingenting hamnat i närheten av det man hade sett framför sig. För det här hade nog ingen kunnat förutspå. Även om epidemiologerna säger att en pandemi bara var en tidsfråga så hade inte jag den på min radar i alla fall. Så på det sättet har det varit väldigt annorlunda. Men det tror jag att jag hade upplevt vad jag än var. Fotbollsmässigt då, vad hade du för mål med din första säsong? Målet med min första säsong, det var att skapa ett lag som var igenkänningsbart. Som hade en tydlig riktning så att även om vi spelar utan tröjor så ska det gå att se att det är IFK Mariehamn som spelar. Att det ska vara ett högt tempo i det vi gör och att alla ska veta om vad de ska göra och på så sätt skapa den tydligheten som skapar en igenkännbarhet. För när jag kom så var det, jag var ny, alltså så här på alla sätt ny för Åland och Åland var nytt för mig och tiden innan mig hade jag väldigt stor respekt för i form av de framgångarna som varit och i form av också den tiden som personerna i de här posterna både Lundis och Pekka hade varit här väldigt lång tid och på det sättet genom att den här tydligheten hade funnits och den här riktningen att skapa ett lag att älska igen men på lite andra vad ska man säga sätt. På mitt sätt.
Hur tycker du att ni lyckades med det sen då? Med den här faciten som vi nu har? Jag tycker att vi tog tydliga steg och någonstans runt sommaren så var vi i vissa matcher nära vår målbild. Absolut inte i hela matcher, men det är man sällan, för det finns en motståndare som står på andra sidan. Så att jag tycker ändå att vi skapade en identitet och en igenkänning halvvägs in som vi inte riktigt orkade hålla hela vägen ut. Och det finns matcher mot slutet där vi inte står för det vi vill stå. Du är inne på det. Säsongen då, det var lite av en berg- och dalbana. Riktigt fina prestationer blandades med mindre bra för laget. Vad beror det här på? Är det slitna kroppar eller är man sliten mentalt? Eller vad är din analys? Det beror på en mängd faktorer. Som det ofta gör, när det går bra så beror det på en mängd faktorer. När det går dåligt beror det på en mängd faktorer. Och sen så har du alltid vågskålen mellan på grund av eller trots att. Jag tror att många av sakerna skedde på grund av ovissheten och de utmaningarna som corona ställde oss inför. Samtidigt så hade alla lagen exakt samma bryderier. Och jag tycker vi var väl förberedda för att klara det av en viss bit in i det. Men sen så var nog mantalet inte tillräckligt stort för att klara av det. Vi har använt av oss ganska få spelare i en kontext av vad som brukar användas kring ett elitlag. Och jag tror det är slitsamt på alla sätt. Tror i mångt och mycket så träffade vi väldigt rätt i träning. Och det var något som inte riktigt gavs. Alltså vi gav oss inte själva chansen att våga fullfölja det även under de mest matchtäta perioderna. Topp 6 i tabellen är styrelsens mål. Var det här någonting som ni tränade såg som möjligt när ni visslade igång säsongen? Jag tycker det är svårt att prata. Alltså det var svårt att prata om resultatmål när jag var så ny som jag var och inte hade referenserna klara för mig. När väl ligan hade spelats några omgångar så såg vi absolut att det här var med det materialet vi hade och med den verksamheten vi har ett mål som var rimligt. Och jag tycker också att halvvägs in i säsongen så är vi ju där. Men tabellen räknas ju i slutändan och då klarar vi inte av det. Styrelsens mål och jag tror och tycker också att vi hade möjligheterna för att göra det. Vad var det som gjorde att Grönvitt hamnade just där vi hamnade i tabellen? Som jag sa nyss, alltså en mängd olika faktorer. Det är spekulationer i mångt och mycket och fakta i mångt och mycket. Men de fakta vi ser var att vi klarade inte riktigt att nå in i straffområdet lika ofta och lika tydligt. Andra delen av det. Vi klarade inte av att vinna bollen lika högt och lika ofta i andra delen av säsongen. Så att det finns symptom och så finns det bakomliggande faktorer. De håller vi på att bena ut just nu. Om man scrollar i sociala medier så har fansen väckt en del frågor om det taktiska. Till exempel är Gustav Backaliden då en snackis. Han har flyttats runt mycket i laguppställningar. Varför är det så och vilken position ska han spela på om alla är tillgängliga? Gustav har egenskaper som är tilltalande på många sätt. Han har ett jättedriv i att ta bollen framåt. Han har en aggressivitet och en skicklighet i duellspelet, vilket gör att han passar på många positioner i det sättet vi vill spela. Han bär också en snabbhet som är intressant och att positionera honom har varit en uppgift varje gång för att se hur man kan få ut det mesta av honom tillsammans i kontexten av laget. Och i det ingår motståndarens kvaliteter, våra egna kvaliteter med det vi har att ställa på benen och hur jag tror att matchen kommer förflyta. Så att det har varit det som har avgjort vad han spelar varje given vecka. Att han har egenskaperna för att uppfylla många positioner, vilket är en bra sak. En annan social mediefråga är varför olika startelvor till varje match?
Ja, då får man ju först erkänna premissen. Alltså att så är det sant att det har varit olika startelver varje match. Och min uppfattning är inte att det har varit olika startelver varje match. Så att då blir frågan konstig att svara på överhuvudtaget. Men ponera att jag åker med i det här, och då säger jag återigen att det beror på vad vi möter för något. Hur vi bäst kan anpassa de tillgångarna vi har i spelartruppen med den dagsformen och den fysiska statusen vi har i varje givet läge. Så att då sätter jag upp laget på det sättet som jag finner bäst för att nå det absolut bästa resultatet, och för oss är det att vinna matchen. En annan fråga då från sociala medier, det är det här med spelsystem, 5-2-3, 4-4-2, 4-3-3. Varför har ni olika spelsystem? Det är viktigt att särskilja spelsystem och formation. Spelsätt, spelsystem är för mig mycket, mycket mer än formationen. Det är för mig andra saker än det, utan formationen är en hjälp för att kunna belysa vad vi vill göra, och framförallt för att kunna belysa för publik och utomstående vad är det de kommer få se. Det är en guide till underhållningen. För känner man igen sig, ser man saker, så tycker man att det är mer spännande att titta på. Och oftast när de här formationerna kommer upp så är det formerat utifrån hur vi vill se ut i vår utgångsposition defensivt. Vid varje givet ögonblick på planen, om man pausar bilden i en tv-sändning så kommer formationen vara en annan. Ibland så kommer det vara 2-3-5, ibland så kommer det vara 3-1-4-2. Allt det där är egentligen en guideline. Spelsystemet hos oss, det är att spela bollen framåt. Det är att ta tillbaka den så fort som möjligt. Det är att fylla ut planen så att vi kan spela genom motståndaren utanför eller över. Och för att kunna göra det på allra bästa sätt med de tillgångarna vi har i truppen så kan jag formera laget på olika sätt. Så i mångt och mycket är svaret egentligen samma som på frågan om Gustav. Formationen är ett arbetssätt för att få ut så mycket som möjligt av vårt spelsystem. Till den här säsongen också så tillkom lite teknisk utrustning som klubben inte haft förut. Bland annat då videoanalys och GPS-västar. Hur utnyttjar ni som tränare de här systemen? Det utnyttjas för min del, i mitt arbete, främst för att ha en mätbarhet. För att kunna istället för att sträcka upp fingret upp i vädret och känna av åt vilket håll det blåser och säga så här, men jag tycker nog du har blivit lite bättre. Då kan jag belysa delar av spelet i fakta. Att en spelare springer mer meter i högsta hastighet. Att en spelare har fler accelerationer och inbromsningar, vilket är viktigt i vårt sätt att spela. Alla de faktorerna som vi kan omsätta från mätbar fakta till vårt sätt att spela kommer ge oss inte ledtrådar, utan snarare liksom, som när man är på väg att klättra upp för ett berg, så sätter man flaggor för liksom, så här, nu har vi nått den här höjden, här är IFK Mariehamns flagga, sen klättrar vi några meter till, sätter en ny flagga. De flaggorna har jag kunnat sätta utifrån de stegen vi har tagit i träning, men också kunnat då se när vi inte tar steg i träning, när det har blivit en stagnation, och ibland till och med kanske för vissa spelare så har de tagit steg bakåt. Och då kan vi analysera det på ett tydligare sätt, hjälpa spelaren tillbaka på hästen eller bekräfta spelarens framgång. Och även då lagdelar etc. etc. Utifrån Nils perspektiv som rehabansvarig också, så skapar det oss trösklar för vad vi kan göra med spelarna utan att de går sönder. Vi vill ligga så nära som möjligt på bristningsgränsen utan att ta dem över den. Vilket gör att den här mätbarheten gör att vi slipper gissa. Utifrån video så ger det oss ett jättebra verktyg att koppla den här mätbarheten i sprint som vi får i siffror till att det är tidkoder på båda. Vi kan jämföra den sprinten med hur det faktiskt såg ut i träningen eller matchen. Så att videodelen hör till att skapa en större och tydligare brygga mellan de här fakta och siffrorna från tekniken vi får till planen.
konkret med individuella spelare, vad är det man kan göra med, eller vad är det man kan se och vad är det man kan göra med en individuell spelare med just den här tekniken som finns? Återigen då, kopplat till det här, man kan se hur de går framåt, man kan se hur fort spelaren springer när han tar bollen framåt. Man kan se hur fort spelaren springer i en defensiv eller offensiv omställning. Man kan se hur många gånger han gör det. Och då kan man koppla det till video för att se utfallet på det också. Lyckade aktioner är såklart mer önskvärda än icke-lyckade aktioner. Men mängden aktioner gör också att fler lyckade aktioner uppkommer. Så att den här apparaturen ger oss möjligheter att monitorera, alltså att ha en koll på en utveckling av både individen och lagets kunnande sätt till spelstil. Mm. Om vi nu tittar mot nästa säsong, som nu inte är allt för långt borta med cupspel bland annat, vad är det nu som ni söker för spelarprofiler som du vill ha in i laget? De behöver ha det som vi pratat om nu och som vi har eftersökt. Alltså att de ska passa in i den här igenkänningsbarheten. Att de ska ha en vilja, en ambition att gå framåt oavsett om vi är med boll eller utan. Alltså anfallsspel, försvarsspel. Och de ska ha en uppbärande snabbhet så att de kan klara av att göra det i hög hastighet. Så det där har vi någonstans den fysiska profilen rent... Rent tekniskt, taktiskt så vill vi ha spelare som är modiga i det, för att det krävs också en teknik att kunna ta bollen framåt i hög hastighet. Det krävs en förmåga att veta när man kan göra det utan att braka in i 3-4 motståndare. Så att vi tittar på spelare som har en tydlig riktning och som kan göra det över tid. För då vet vi att startsträckan är att ta in dem i det vi vill göra bli lägre. Kommer filosofin nu då som du har pratat om och spelen att ändras någonting till nästa säsong nu när du har erfarenhet från en säsong i finska ligan? Den kommer kalibreras, den kommer inte ändras. Jag är den jag är, jag tror på det jag tror. Och jag tror att det är viktigt att vara tydlig mot spelarna så att det finns en ram de kan förhålla sig till. Sen så finns det saker man kan tweaka och jag tror att vi kommer, nu har jag sett hur lagen väljer att anfalla mot ett lag som oss. Och då kan jag justera vissa saker i vissa faser av spelet så att vi kan både försvara oss bättre men också kanske få ännu bättre utdelning på våra offensiva aktioner. På vilket sätt då hoppas du att IFKs spel kommer att utvecklas till nästa säsong? Vad är det du vill säga? Jag vill säga att vi har fler ingångar in i sista tredjedel. Jag vill säga att vi oftare kommer in i hotfulla lägen. Jag vill se att vi är ännu tydligare i vårt omställningsspel defensivt, att vi tidigt kan bromsa omställningarna så att vi via vårt anfallsspel inte utsätter oss för så mycket i vårt direkta omställningsspel. Det kommer finnas mycket tryck på duellspel, det kommer finnas mycket tryck på att kunna slå ut sin spelare både ensam men även med hjälp av lagkamrater. Så att det handlar i mångt och mycket om att bli bättre i offensivt straffområde. Men också att kunna strypa vissa sätt som lagen har valt att anfalla mot oss på det sättet de har gjort. Vad har du själv för personligt mål för dig och för laget under 2021? Återigen att skapa ett lag som kan bli igenkänt och älskat av publiken. Jag vill tacka alla de som har varit här och stöttat, för det har varit ett konstigt år, inte bara för oss som spelat, det har varit ett konstigt år för hela samhället. Men vi har en väldigt stöttande fraktion som är här oavsett om det är munskydd eller inte, oavsett om det är minusgrader och snö eller strålande sol, och som jag förstått det så har de också varit här och tittat på bortamatcherna när klubben har arrangerat pyttkvällarna. Så att jag vill ge tillbaka så mycket som möjligt till dem. Jag vill att laget ska känna att vi spelar för varandra men också för dem som är en del av IFK Mariehamn på läktaren och som är en del av samhället som har varit stöttande i mångt och mycket. Lukas, tack för pratstunden och ett stort lycka till nu under nästa säsong. Tack snälla.